Inkludering och mångfald är en förutsättning för hållbara medarbetare. Ni kommer idag att få höra om hur vi på Astra Zeneca tar oss an den här frågan. Både internt med våra medarbetare och externt med våra leverantörer. Jag heter Marika Dyrje och är hållbarhetsansvarig på Astra Zeneca i Södertälje och Stockholm. Och jag kommer leda det här samtalet. Men först sätter bakgrund till kontext av vilka vi är på Astra Zeneca. Astra Zeneca är ett innovativt forskningsdrivet läkemedelsbolag med patienten i fokus. Våra läkemedel används av människor runt om i hela världen och det är miljontals människor som kan ta del av detta. Vi är också ett globalt företag med 83 000 medarbetare i över 100 länder. Och nästan 10% av våra medarbetare, de jobbar här i Sverige. I Göteborg så har vi en av våra tre strategiska forskningscenter. Här i Södertälje så producerar vi omkring 40% av Astra Zenecas totala produktionsvolym. Och i Stockholm så har vi det nordiska marknadsförlaget. Om vi då tittar på det här med hållbarhet så är det en del av vårt DNA. Hälsa och hållbarhet, det är en del av det vi är när man är ett läkemedelsföretag. Och då har vi en hållbarhetsstrategi som vi har tre strategiska prioriteringar. En som vi kallar tillgång till hälsa och sjukvård. En kallar vi miljöskydd. Och en kallar vi etik och transparens. Och idag ska vi fokusera på den delen av vår hållbarhetsstrategi som är inkludering och mångfald. Och med det så vänder jag mig till mina kära kollegor. Henrik Bergqvist som är HR-ansvarig här i Södertälje. Roxana Sradic som är gruppchef i produktion. Och Cecilia Persson som är ansvarig för en global inköpsfunktion. Jag börjar med dig Henrik. Varför är det så viktigt det här med hållbarhet? Och vad gör vi på Astra Zeneca? Först och främst ska jag säga som personalchef såklart så måste jag säga att den viktigaste resursen vi har i företaget är ju vår personal. Så det gäller ju verkligen att vi lyssnar på varandra, tänker jag. Och det här med inkludering och mångfald är så viktigt för att vi ska ta tillvara på allas erfarenheter såklart. Men också för att vi ska skapa de resultat vi vill nå och skapa en innovation i företaget. Och där tror jag inkludering och mångfald är så viktigt att vi tar tillvara på alla som är på företaget då. Jag tänkte ge några siffror också för att ge det här lite liv. Och på Astra Zeneca i Sverige så har vi drygt 70 nationaliteter faktiskt. Så att redan här har vi en väldigt spännande ingrediens faktiskt då. Tittar vi dessutom på våra seniora chefer, vi kan ha sektionschefer och uppåt, så är ungefär hälften av de cheferna, eller ganska precis hälften, kvinnor och andra halvan män då. Vi har också en personalundersökning som vi gör två gånger om året. Och den senaste undersökningen så säger 89% av de anställda på Astra Zeneca i Sverige då att man kan vara sig själv på Astra Zeneca utan att vara rädd för att inte bli accepterad. Och jag tänker att de här siffrorna pratar lite grann för att vi har goda förutsättningar på Astra Zeneca. Jag tänker också att vi har formaliserat det här lite grann också, hur vi arbetar med inkludering och mångfaldsfrågor. Och vi har på global nivå såna här råd som börjar med vår koncernchef egentligen. Men vi har också lokala inkluderings- och mångfaldsråd. Och här har vi ju faktiskt ett par representanter där Roxana sitter med i de lokala grupperna här och Cissi sitter med i den globala för vår produktionsorganisation. Men som sagt, jag tänker att det viktigaste med inkludering och mångfald det är ju att vi tar tillvara på varandras erfarenheter, bakgrunder, vinklar, perspektiv. Det är ju det som allt det här går ut på. Så att vi försöker så gott vi kan på Astra Zeneca. Tack. Och Roxana,
Det här låter jättebra, eller hur? Och du jobbar ju som gruppchef i produktion. Men hur får man det här fungera på riktigt? Jag tänker ju, när du ställer den här frågan, tänker jag på två saker. Det första är huret och det andra är på riktigt. Och någonstans där behöver vi knäcka koden. Men innan vi gör det så skulle jag säga att vi behöver ta ett steg tillbaka, var och en, och ställa oss frågan, vad betyder mångfald och inkludering för mig? Både som individ, som medarbetare, som ledare, kollega på AstraZeneca. Det är den första frågan vi behöver ställa oss. Jag har snart jobbat i 3 år på AstraZeneca. Och min första insikt var att det här är ett företag som är medvetet. Vi är medvetna om att en resa har påbörjats. Vi är medvetna om att det kommer att ta tid. Och vi är också medvetna om att det aldrig tar slut. Och det är en jätteviktig insikt. Jag har ställt mig frågan, och jag och Roxana känner att jag bidrar med mångfald både i samhället och på arbetsplatsen. Och jag leder ur ett inkluderande synsätt utefter min historik, då jag både blivit exkluderad och inkluderad tidigare. Så vad gör vi efter det? Då behöver vi säkerställa att vi faktiskt jobbar med dessa frågor på ett strukturerat sätt. Vi bygger in dem i de befintliga strukturerna som vi redan har. Men att vi också fortsätter att utbilda. Vi har till exempel utbildningar för chefer och ledare där vi hela tiden försöker förbättra och förnya dessa utbildningar för att i slutändan skapa trygga chefer som förstår vad mångfald och inkludering faktiskt är. Och hjälpa dem med de verktygen som de behöver för att jobba med det på daglig basis. Och det rent konkret i mitt hur och mitt på riktigt är ju att insikten av att vilja jobba med det här, vilja ta sig tiden men inte ha tiden, blev ju en fråga och kan bli ett problem. Så att jag tar mig tiden varje morgon på min ledarslinga där jag egentligen går genom mitt område. Man säger hej och man säger god morgon och man frågar hur det är. Då skapar vi utrymme för att ställa frågor och ge svar och börja på att bygga relationer. Det andra jag också gör är att jag har skapat tid i min kalender för samverkan efter till exempel skiftmöten där en stor del av mitt team samlas. Och det ger mig utrymme att i lugn och ro kunna fånga upp en känsla, kunna fånga upp en medarbetare eller en fråga. Jag tar mig tiden att coacha, att ge och få feedback också. Och det skapar en känsla för alla människor att jag blir sedd, jag blir hörd och jag är viktig. Och jag får minst lika mycket tillbaka, känner jag. Så det är lite av mitt hur och mitt på riktigt. Tack. Cissi, du jobbar ju i en global funktion och har globalt team. Vill du lägga till någonting från vad Roxana sa från ditt perspektiv? Jag tycker det är helt fantastiskt på det sättet som du beskriver på riktigt. Och hur man då ska komma till ett på riktigt i ett globalt team är kanske lite, skiljer sig kanske lite grann från när man jobbar lokalt där man kanske har andra förutsättningar att kunna träffas mer fysiskt och på plats. Även om jag förstår att man har 3 skift så det är inte möjligt att kanske träffa alla heller. Men jobbar man globalt så jobbar vi ju mycket mer virtuellt och med virtuella möten. Men jag tycker att mycket av det som Roxana precis har sagt här kan man applicera även virtuellt. Man kan se till att man inkluderar folk i alla diskussioner. Man ser till att alla har en chans att yttra sin åsikt och bidra på ett likvärdigt sätt. Det är jätteviktigt. Och jag tycker att det är fantastiskt intressant det som Henrik säger också, att vi är representerade av 70 nationaliteter bara här i Sverige. Om man då tänker att man jobbar globalt så ökar ju den siffran ytterligare. Så det är ju jätteviktigt att vi respekterar varandra för de vi är. Vi respekterar de kulturerna som vi kommer ifrån. Och att vi ser positivt på vad de här olikheterna faktiskt kan tillföra. Och vara nyfiken, det tycker jag är jätteviktigt. Tack. Om vi då vänder blicken mot våra leverantörer. Kan du, Cissi, berätta lite mer om hur vi jobbar där?
Ja, och spännande tycker jag att det är när vi pratar om medarbetare och när vi pratar om leverantörer. De är ju faktiskt en förlängd arm av vår egen verksamhet. Så att vi ser ju dem som våra medarbetare också. Det är viktigt att poängtera. Men globalt sett så har vi fantastiska möjligheter att jobba med alla våra leverantörer som finns över hela världen. Och vi har genom vårt mångfaldsleverantörsprogram en möjlighet att erbjuda de här kvalificerade mindre och mångfaldiga leverantörerna att bli en del av våran värdekedja. Fördelarna som vi ser med de här programmen är ju att vi själva också får ny insikt, vi får nya perspektiv och vi anser att vi kan tillföra mer innovation till vår egen verksamhet. Självklart så måste man också leva upp till de krav och förväntningar som vi har på AstraZeneca på våra leverantörer. Och vi också spelar ju en sån stor nyckelroll i socialt ansvar tillsammans. Och också kring frågor kring hur vi som företag jobbar med mångfald och inkludering. Och också hur vi jobbar med frågor för jämlikhet, för sjukvård och hälsovård i samhället. De besluten som vi gemensamt fattar tillsammans med våra leverantörer har ju inte bara påverkan på vår egen verksamhet och våra företag utan även vår miljö där vi verkar. Och till slutändan också våra patienter. AstraZeneca har som mål att lansera de här leverantörsmångfaldsprogrammen i 10 länder innan 2025. Idag är vi redan aktiva i 7 länder och vi kommer att lansera ytterligare 3 i år. Så att vi är redan uppe på målet innan 2025. Så att vi pushar på och tycker att det är jättespännande. Viktigt att säga är att det här programmet lanserades i Sverige i november förra året. Så det är fortfarande väldigt nytt. Men vi ser fram emot väldigt mycket att skapa de här nya samarbetstillfällena med de här leverantörerna också. Men vi kan också erkänna inom AstraZeneca, vi är ett jättestort företag. Kanske inte alltid jättelätt att göra affärer med. Så att just på grund av den anledningen så hjälper vi våra leverantörer. Vi stöttar dem inom då utvecklingsprogram som vi har. Som heter mentorskap och accelerationsprogram. Som syftar till att stötta de här leverantörerna i deras utveckling och tillväxt. Och program som till exempel att leda i hållbarhet. Tack. Och de som lyssnar nu och tänker, det här låter jättespännande. Vad skulle du skicka med som tips att tänka på om man vill ha just kring leverantörsarbetet? Jag tänker så här, man får gå till sig själv först. Så att jag tänker, vad kan jag göra för att bidra? Men vad kan vi också göra tillsammans för att stötta och hjälpa mindre och mångfaldiga leverantörer att bli en del och bli framgångsrika här i Sverige, men även globalt? Vi ser ju tillsammans att den här typen av partnerskap och samarbeten med våra leverantörer kommer att göra att vi kan bli mycket mer innovativa tillsammans. Så att varje gång som man inleder en ny relation så tycker jag att man ska ställa sig frågan, vad kommer det här att ge utifrån ett mångfaldsperspektiv? Jättebra fråga. Och det tror jag man kan ställa sig på så många tillfällen runt, eller hur, i sitt vanliga liv också. Absolut. Tack. Henrik, vad skulle du vilja skicka med för de som lyssnar? Lite lärdomar och reflektioner som du har. Egentligen är det ett tips vi har och det är att lyssna på varandra. Lyssnar vi på varandra, oavsett bakgrund och var vi än kommer ifrån så kommer vi komma väldigt långt. Och jag tror att ibland kan det vara enkla tips också. Jag tänker att som ledare när man sitter i ett gruppmöte runt ett bord så kanske man har några personer i den här gruppen som alltid lägger fram sina perspektiv och sina förslag på saker och ting. Men se till att fråga alla runt bordet så att alla får verkligen berätta. För oftast är det kanske någon som är lite mer introvert som behöver den här lilla pushen som sitter på den här idén. Så jag tänker verkligen lyssna på varandra. Det skapar att vi får höra olika perspektiv, det skapar innovation och det är bra för resultatet i slutändan. Så det skulle jag säga är mitt tips idag. Lyssna på varandra. Sen vill jag bara avslutningsvis säga också att det här med inkludering och mångfald, det är någonting vi jobbar med, men det är någonting man aldrig blir färdig med heller. Det är som du nämner också, Roxanne, att man måste jobba med den här frågan hela tiden. Mäta, titta, kolla och jobba med frågan så att vi blir aldrig färdiga. Vi har kommit en bra bit på vägen, men vi måste kontinuerligt jobba med frågan. Tack. Och Roxana, sist men inte minst, ja, vad vill du skicka med till de som lyssnar?
Jag tänker nog att jag vill skicka med tre saker. Mm. Först och främst så tänker jag att man ibland kan tänka på mångfald och inkludering som en, någonting jättestort. Och det kan kännas svårt att hitta vägar framåt. Men jag känner väl lite att så här, keep it simple. Och hur gör vi det? Och då tänker jag på kraften och egentligen det fina i ordet hej. Ögonkontakt, ett leende och ordet, det är ju en inkludering, en jättefin inkludering och en start för att bygga relationer. Nummer två är att jag tänker att man kan vara nyfiken. Var nyfiken. Ställ nyfikna frågor, visa ett intresse. Det får en annan människa känna sig sedd och hörd och viktig. Och det skapar ju grunden till att ta nästa steg i en relation. Och sist men inte minst så vill jag skicka med tre gåvor. Den ena är att be om hjälp, erbjud din hjälp och tacka för hjälpen. Och i och med det så skapar man historia tillsammans. Man skapar gemenskap och man, då känner jag att man har goda förutsättningar till att bygga sunda relationer som växer fram. Men innan ni gör det så föreslår jag att man återigen går tillbaka till sig själv och ställer frågan, vad är mångfald och inkludering för mig? Och då har resan startat. Det är strålande. Jag har faktiskt lite mer tid. Så jag tänker då, Sissi, om vi tittar på idén om vem vi har här med historiskt, med vad vi brukar ha med stora och små företag. Vill du kunna utveckla lite grann hur det brukar se ut och vad vi hoppas uppnå med leverantörsmångfaldsprogrammen? Ja. Jo, men jag tror att det är framförallt den här olikheten som olika leverantörer, likadant som våra egna medarbetare, tillför. Jag tror att vi kommer att kunna bli mycket mer innovativa. Vi kommer att kunna bli mycket mer effektiva om vi kan lära från varandra. Och bara för att vi är ett stort företag på AstraZeneca så vet vi inte alltid bäst. Utan det finns faktiskt de leverantörerna som är mindre och som kanske är bättre på vissa saker som vi har väldigt mycket att lära av. Och jag tror att det är där det börjar. Strålande. Om vi får summera då vad vi har hört idag, så har vi hört om ett leverantörsprogram och att vi ser på AstraZeneca. Leverantörerna är ju vår förlängda arm. Vi är ju armkrok, så tror ni har hört kanske tidigare idag också, med varandra. Vi kan lära av varandra. Sen har vi också hört om att vi har kommit en bra bit på vägen på AstraZeneca. Men vi kan aldrig luta oss tillbaka. Vi kan aldrig vara nöjda. För det är den data vi har idag är verkligen en färskvara. Vi har också hört att det är vikten av att säga ett hej. Att se varandra och genuint bry sig om varandra. Och också tänka på att den som inte är exakt som jag är kanske precis den som ger den här extra dimensionen in i det samtalet och in i den problemlösning som vi sitter inför. Och med det så vill jag tacka så jättemycket från oss och tack så mycket för att ni har lyssnat.